Okej. Kapitel 21 i Talbots bok handlar om the living and non-living environment. Alltså helt enkelt vår miljö eller vår värld. Och här finns det lite olika uppfattningar om vad som är viktigt. Den vanligaste kanske är antropocentrism. Som menar att det viktiga är människorna. Det är vi som är de viktiga. Och det är väl liksom, det här är väl common sense eller default positionen som många har. Att det är vi som är viktiga och vi ska ta hand om miljön, därför att om vi inte gör det så kommer det gå dåligt för oss. Om vi får en växthuseffekt som spårar ut så kommer folk att dö i svält och bla bla bla. Sen kan man vara så, ja, människor helt enkelt. Sen kan man vara en biocentrist. Då tycker man att biografer är viktiga. Nej, jag skojar bara. Då är livet viktigt. Vi har skyldigheter mot levande varelser är viktiga. Och då räknar man både icke-mänskliga djur men också växter då och andra typer av varelser. Och jag tror att många av oss är kanske huvudsakligen antropocentriska, men att vi har en viss dragning åt det biocentriska. Man tycker väl att, eller jag vet inte, jag tror att många uppfattar det att det är någonting stötande med sig, att med någon som bara hugger ner en 200 år gammal ek liksom, utan anledning. TV-eken till exempel. Det är liksom ingen tror att eken har ett medvetande eller har en själ eller någonting sånt. Men det är någonting stötande med att hugga ner ett träd bara så där. Eller att skövla en hel regnskog. Utöver att självaste skövlandet kan ha negativa konsekvenser för människor och för medvetna djur. En tredje position skulle kunna vara ekocentrism. Där ekosystem är viktiga. Oj, jag kanske ska vara konsekvent med stan. Ekosystem. Och i ekocentrism tar man hänsyn till att ekosystem inkluderar ju dels massa levande organismer men också massa saker som inte är levande. Till exempel berg, hav, atmosfären och så vidare och så vidare. Och jag tror att även här så tycker väl många att jag vet inte, eller jag tycker själv om jag liksom granskar mina egna intentioner så tycker jag till exempel att det finns någonting beklämmande eller någonting fel när man ser de här dagbrotten där man utvinner kärsand i Alberta. Har ni sett de här bilderna? Alberta i Kanada. Och i Australien när man liksom bara flyttar på berg. Så helt plötsligt, det fanns ett berg där och så helt plötsligt så är det där berget borta. Liksom. Man har bara sprängt det till grus och forslat iväg det. Och så är det liksom så stora kratrar liksom, som är liksom flera mil breda och där det liksom bubblar upp kärliknande guck. Liksom. Och det är inte bara därför att det här leder till utsläpp av klimat, av växthusgaser och därför att man har tagit död på i princip allting som fanns i det här området innan. Utan också därför att man har liksom tagit bort en massa berg. Liksom. Man har liksom grävt ett stort hål i jordskorpan. Liksom. Jag vet inte. Det är kanske mina estetiska preferenser som spelar in här. Men det finns någonting i alla fall i den här ekocentrismen som jag tycker är värd att tänka på eller nämna.
vissa filosofer säger att visst, det finns någonting väldigt intressant och fint i det, men det är bara om vi är antropocentriker som vi kan ta miljön på allvar. För grejen är den att vad vi än gör med miljön, med den här världen, så kan vi inte förinta jorden som ekosystem och som liksom bärare av liv. Det finns ingen teknologi som vi har idag som är sådan att den skulle kunna utplåna allt liv på jorden. Än som vi ägnade alla våra resurser som vi har nu och att försöka döda varenda mikroorganism och sen ta koll på oss själva. Så tänk på det. Alltså, hur skulle ni göra? Det är väldigt svårt liksom. Så om vi skulle döda allting, försöka döda så mycket som möjligt, skulle det ändå vara betydligt mindre än vad som till exempel dog under en av de här stora massutrotningarna. När jorden kolliderade, till exempel den när jorden kolliderade med en asteroid och som då förvandlade hela jordens yta till månlandskap eller någonting som liknade ett månlandskap. Så det enda här som riskerar att komma till permanent skada är faktiskt människans möjliga fortlevnad på den här planeten. Och det är endast om vi tar människans intressen på allvar som vi kommer att på allvar bry oss om de här sakerna. Så att säga, vi är mycket mer sårbara än både livet och ekosystemen. Alltså, vissa specifika ekosystemen kan ju vara bräckliga. Men på längre sikt så liksom jordens totala ekosystem är så robust att i alla fall just nu så finns det ingenting vi kan göra för att skada det. Men människans existens däremot är inte alls lika robust. Och det här kan man ju då jämföra den här antropocentriska idén med den biocentriska idén. Framförallt den radikal biocentriska idén som säger att alla levande organismer har ett egenvärde oavsett om de är medvetna eller ej. Och det här gäller alltså allt från broccoli till icke-mänskliga apor och så vidare och så vidare. Och att allt det här måste bevaras. Och det är klart att om man har den här approachen så blir det liksom, det finns väldigt mycket, lite man kan göra för att det är väldigt oklart vad vi ska göra om vi är biocentriker. I och med att vår fortsatta existens tenderar att ta koll på biotopen eller ta koll på djurarter. Alltså det finns ju massa förgreningar inom alla de här. Alltså det finns ju hård biocentrism och mjuk biocentrism och alla de här grejerna. Mm. Så där vissa... Precis. Så att, ja. Precis. Så jag tror att det du menar med hård biocentrism, det är det jag kallar då för... Jag kommer inte ihåg exakt vad men det är alltså om jag vänder till mjuk biocentrism som är typ människan i det första rummet, men de andra grejerna har ett egenvärde också. Ja, precis. Men man kan också fylla det här med lite olika tolkningar. Alltså man, till exempel vissa typer av radikala miljöpartister eller personer på miljökanten kommer säga att varje liv som vi dödar, det är liksom, det är fel. Och varje art vi utplånar, det är också fel. Och att man har liksom att man tänker sig att levande organismer har rättigheter. En annan kanske rimligare biocentrisk uppfattning, det är egentligen en konsekventialistisk uppfattning. Ni kommer ihåg när jag pratade om konsekventialismen att man kan vilja maximera förekomsten av massa olika saker. En av de sakerna kan vara lycka. Men man kan också vilja maximera förekomsten av liv. Och om man vill maximera förekomsten av liv, då finns det massa olika sätt som det här kan gå tillväga på. Men som man kan göra det här på. Men en sån här sak är ju uppenbart att kolonisera andra planeter. Och jag menar, det här är en uppfattning som jag ställer mig ganska sympatisk till.
Jag läste faktiskt nyligen om att man har utvecklat en sorts bakterie som man tror, eller nej, det är inte en sorts bakterie, det är en sorts alg som man tror kan överleva på Mars. Så när man har liksom testat massa liksom att bestråla den med, vad heter det, X-rays. Okay. Röntgenstrålar, och den tål det, och den tål sjukt kalla omständigheter, och den, ja, den behöver inte så mycket ljus för att klara fotosyntes och så vidare. Ja, en sån sak skulle en biocentriker säga, damn, skitbra, det bara skickar iväg en raket till Mars, så sprider vi den här algen där på Mars, så har vi liksom en till planet där det finns liv. Så biocentriker kan man säga är konsekvensialister, men de har den här idén om liv. Man kan väl vara konsekvensialist i alla de här tre fallen? Absolut, alltså man kan ju bara tänka att man vill maximera förekomsten av mänskliga djur. Man kan också tänka sig att man vill maximera förekomsten av ekosystem. Det var väl någonting om något som du skulle upp i ditt papper där med variation? Liksom. Ja, alltså... Många ekosystem gör ju mer variation och mer stabilitet i hela mot den här Black Swan Extinction Process. Just det. Men alltså det handlar inte om att jag menade att man ska ha så många ekosystem. Nej, som möjligt. Men att ekosystem med hög variation har hög robusthet mot externa chocker. Men jag tror att idén här med ekosystem, om man ska ge den konsekvensialistiska tolkningen, är att man ska försöka skapa ekosystem där idag inte finns några, till exempel som Mars eller månen eller ja, andra ställen helt. Vad tycker ni? Vad tycker ni om de här idéerna? Tycker de hänger ihop lite? Eller liksom, vi kan ju inte bara tänka att människor är viktigt för att gå så bra för oss. Vi måste ju ha det här andra i bakhuvudet också. Liksom. Jag förstår inte idén, maximera förekomsten av liv. Räknar man, räknar man som liv? För räknar man som vadå? Är en elefant så lik mycket som en bakterie? Borde döda alla elefanter så bakterier kan frodas i dess liv, liksom. Eller jag förstår inte hur man... Fast bakterier frodas ju genom levande elefanter också. Fast ännu mer de döda. Och då också som man har insekter. Och då får man också insekter. Och då borde förgifta alla sjöar. För liksom, tänk om mycket bakterier som kan bo i alla sjöar. Och alla fiskar sig där. Men det är ju tillfälliga situationer allt det där. Till slut så om du gör det så kommer ju allt bort där ut sen. Nej, det är inte säkert. Eller vadå, om vi bara häller i en massa bakterier i hela sjöar som har frodat så finns det inte alla fiskar. Då får vi ju mer liv om man räknar varje bakterie som ett liv och varje fisk som ett liv. Eller är det liksom massa? Ska man säga massan liv? Är det biomassan i snacket? Finns det någon liksom konsensus här vad man mäter? Ja, nej det finns det väl inte. Men alla de här tre är ju jättestora indelningar. Alltså det finns ju massa små... Men finns det någon som har tänkt på det här? Eller är jag först? Det känns som en grej man har tänkt på. Jag tror inte du är först, jag lovar. Nej men, jag kan se här vad man har sagt. Det står inte om det är antalet liv eller mängd. Men du kan ju förstås lägga in, man kan väga ihop det här, man kan ha lite olika parametrar. Man kan till exempel tala om den absoluta massan av liv. Man kan också tillmäta ett högre värde till liv som är medvetet. Alltså jag är inte ens en biocentrist själv, men ja. Någonstans så tänker jag mig att det som har värde förutsätter existensen av liv. Så på så sätt så måste man tänka sig att liv är en nödvändig förutsättning för att värde ska kunna finnas. Men absolut, alltså man kan ju lätt komma fram till väldigt absurda konsekvenser om man tänker sig att bakterier är mycket bättre än elefanter. Bakterier är mycket mer energieffektiva eller, ja, jag vet inte fan, per bakterier då förstås.
En fråga som är väldigt aktuell idag, det är ju klimatfrågan och vilken typ av etiska frågor som klimatproblemet ställer oss inför. Det här är väl någonting som man diskuterar ganska mycket runt köksbord eller ja. Så vad har ni för uppfattning kring de etiska frågorna i samband med klimatproblem? Eller vilka etiska problem finns det? Dels är det väl vi tenderar att här i väst komma på nya grejer som vi ska göra för miljön. Så ställer vi samma krav på länder som inte har varit med och gjort den här miljöförstöringen. Mm. Det är en fråga som man kan tycka sig och så. Mm. Okej, så vi har en fråga som handlar om rättvisa eller global klimatetik. Så vi har global rättvisa. Men vad menar man egentligen med det här? För det finns lite olika visa. Det finns lite olika bud här. Det finns några som säger att vi släppte ut växthusgaserna under väldigt lång tid. Alltså så finns det en historisk skuld. Det är en idé, eller hur? En annan idé som man också kan ha men som inte bör blandas ihop här. Det är ju idén om att resurser gör mer nytta hos fattiga. Vilket innebär att eftersom de har mer nytta av att öka sin elektricitetskonsumtion, så därför att då, om de ökar sin elektricitetskonsumtion så kan de köpa kylskåp, medan vi köper någonting som är inte lika viktigt, kanske en patiovärmare eller någonting sånt. Ni vet, en sån här infravärme. Och det är kanske inte lika viktigt. Men det här är två separata idéer kring global klimaträttvisa. Vad mer kan man ha för idéer kring global rättvisa? Kanske lite mer att de inte, eller det är väl inte alla länder som släpper ut väldigt mycket, man har drabbats kanske. Vissa drabbas värre än andra. Ja, eller vissa bidrar mer än andra, fast alla drabbas kanske. Mer än andra. Fast det stämmer, det är ju mer sant att vissa drabbas mer än andra. Och att vissa släpper ut mer än andra. Alltså i nuet. Nu. Och det här gäller framförallt för de länder som ligger väldigt nära kuster eller som kan drabbas av torka. Bangladesh är ett bra exempel på ett land som kan råka illa ut. Och länder i Afrikas Sahelområde är också länder som är ofta på gränsen mellan torka och men problemet här är, tycker jag då, det är att det finns ju andra frågor. Alltså, problemet tycker jag är att klimatetiken ofta tenderar att fokusera just på de här rättvisa aspekterna. Och att man kanske inte tar så mycket, och att de inte fokuserar så mycket på framtida generationer. Och jag menar, om vi antar att tillväxten kommer fortsätta ungefär samma takt som 3% per år, så kommer de här framtida generationer som kommer drabbas av de här försämringarna i sin levnadsstandard att vara många, många gånger rikare än vad vi är idag. Som det är nu så fördubblas BNP
vår 20:e år ungefär. Så om 100 år så kommer BNP att fördubblas 5 gånger om vi fortsätter i samma takt som det har gjort mellan nu och 1990. Och jag säger inte att det här faktiskt kommer hända, men det kanske fördubblas var 25:e år eller var 30:e år. Så vi kanske får bara 3 fördubblingar. Men om, även om vi bara får 3 fördubblingar av vår BNP så handlar det ändå om en väldigt, väldigt mycket rikare människor. Så då är frågan, varför ska vi offra, vi som är relativt fattiga, offra våra resurser för att ge människor som är relativt rika i framtiden mer resurser helt enkelt. Så det är en fråga som man skulle kunna ställa sig. En invändning är förstås att det finns en risk, den är ganska liten, men den finns en sån där, att de här klimatförändringarna kommer vara så kraftiga och så våldsamma att de kommer att sätta stopp för all möjlig tillväxt och kommer minska världsekonomins storlek väldigt dramatiskt. Så vi kan föreställa oss, ni kanske känner till en kille som heter James Hansen. Han är fysiker. James Hansen påstår att att det finns en substantiell möjlighet, en stor sannolikhet att de globala uppvärmningarna kommer att gå i en så kallad väldigt kraftig feedback loop. Så vi kommer ha 10 graders uppvärmning på 100 år. Och man tror att 10 graders uppvärmning skulle knäcka världsekonomin. Så att våra människorna om 100 år inte skulle vara rikare utan mycket, mycket fattigare än vad vi är. Och därmed mycket mindre förmögna att kunna hantera skav. Så om James Hansen har rätt då blir det en rättvisefråga här igen. En annan sån här aspekt det är ju att det är klart att global rättvisa är viktigt. Men man kan ju också fråga sig hur stoppar vi växthuseffekten? Och det verkar vara uppenbart att givet den befolkningstillväxten vi har i de fattiga länderna så måste de fattiga länderna minska sina utsläpp. Även om vi skulle minska våra utsläpp till noll, vilket är liksom väldigt svårt att tänka sig att vi kommer att göra, men även om vi skulle göra det så måste fortfarande Kina och Indien både minska sina, inte bara minska sina ökningar av sina utsläpp, utan faktiskt minska sina utsläpp. Framförallt om James Hansen har rätt. James Hansen menar att 350 ppm är gränsen för vad som kan sägas vara en säker siffra av koldioxidkoncentration i atmosfären. Och just nu befinner vi oss på, vad var det, 375? Ja, jag är lite osäker här. Men vi har gått förbi den här gränsen sedan ett bra tag tillbaka. Som James Hansen har rätt, då måste alla länder, även de absolut fattigaste länderna, typ Malawi, där huvuddelen av utsläppen kommer från liksom, folks rapar. Även de fattigaste länderna, de måste minska sina utsläpp till noll. Och så måste de rikaste länderna dra igång massiva program för att dra koldioxid ur luften på olika sätt. Till exempel genom att plantera skog och begrava den kanske i stora hål någonstans eller bränna skog på ett sånt sätt att kolet hålls kvar. Och vi måste förmodligen ägna oss åt någon form av geoengineering. Alltså skapa förutsättningar för att minska temperaturen eller fördröja den här typen av temperaturvariationer.
Vad tänker ni om det? Ja, men bara tankar eller reflektioner? Alltså, jag läste en hållbar utvecklingskurs i våras. Mm. Och det är väldigt intressant, men det känns som etiken ligger inte i ja eller nej, ska vi göra något åt det? Utan det ligger i hur. Mm. Och då är det ju frågor om men global rättvisa och ska alla behöva minska sina utsläpp på oss och sådana där grejer. Alltså, jag menar, frågan om geoengineering i sig är lite speciellt etiskt viktad. Alltså, menar, det kan ju handla om att de kanske får effekter på vissa delar av befolkningen. Då blir det kanske en etisk fråga. Men i sig så är ämnet inte etiskt belagt liksom, så det, på det sättet. Vi kan ju ha hela jorden om vi gör fel. Ja, det. Så de har så galna idéer och speglar runt jorden och andra saker. Vi kan ju liksom göra fel och hoppsan, vi förstör hela planeten. Så det är väl etiskt liksom, viktigt på det sättet. Alltså, precis. Alltså, en invändning som har riktats mot geoengineering, det är att geoengineering är liksom ett massivt, skulle innebära massiva projekt där man mixtrar med system som vi fortfarande förstår väldigt dåligt. Och där konsekvenserna kan vara minst sagt skrämmande. Jag menar, vi vet att Venus, situationen som det ser ut där, är resultatet av en runaway climate change. Alltså att koldioxid släpptes ut i den venusianska atmosfären och det triggade igång mera koldioxid och så vidare tills det nådde en punkt som är liksom ungefär som vi tänker oss helvetet. Så det är klart att någonting som Venus kanske, det är väldigt osannolikt att det händer just på jorden. Men någonting som liknar Venus, eller någonting som i alla fall tillräckligt dåligt, är definitivt inte omöjligt om man tänker sig alltså olika typer av geoengineering-idéer. Och jag läste faktiskt häromdagen om någon snubbe-entreprenör som hade liksom gett sig i kast med att göra lite egen geoengineering bara för att han tänkte att han skulle testa det. Och det är liksom en sån sak ju faktiskt ganska skrämmande. Så frågan är, vilka risker skapar vi? Och hur bör vi förhålla oss till risker för civilisationens kollaps och så vidare? Men där är det en sån grej, alltså det där jag tycker man måste göra en distinktion. Alltså det är samma distinktion som man kanske bör göra i genmodifierade grödor och grejer. Man kan inte vara kategoriskt negativ till någonting som i sig är väldigt, väldigt beroende av den enskilda uppfinningen. Det är jättestor skillnad på olika GMOs, hur de påverkar saker och ting. Det är jättestor skillnad på hur olika geoengineering skulle påverka olika saker. Man måste definitivt vara jävligt försiktig, men man kan inte vara kategoriskt negativ till dem. Att inte ens betänka dem. Vad finns det invändningar mot konceptet i sig, oavsett hur typ att om en grej som påverkar hela jorden, vem ska ta det beslutet liksom? Du kan inte fråga alla på jorden som gör det här liksom. Då blir det lite mer det som säger, grabbar, nu är det spegelrymden med eller? Ja, ni andra kan bara lämna liksom. Men där måste man också ta i, vad händer om vi inte gör någonting? Men sen måste det å andra sidan vägas mot det här faktumet att den här växthuseffekten är en naturlig del av livet på jorden. Och vi skulle inte, alltså jorden skulle inte funka om vi inte hade växthuseffekten, för då skulle det vara för kallt. Och alltså, vart är liksom idealnivån och sånt där, det är också något som man måste ta i beaktande. Det jag menar är att det finns positiva och negativa grejer om alla de här grejerna. Och man måste fundera på dem på ett individuellt plan, liksom, snarare än En annan observation som en kollega till mig, eller en professor som heter Inga Persson har gjort, det är det här med att skälet till att vi inte har gjort någonting åt klimatet redan, trots att det har funnits ett vetenskaplig konsensus kring de här frågorna väldigt länge, det kan stavas demokrati.
Så, vi som personer så har vi är dels väldigt kortsiktiga. Så vi tänker att vi diskonterar framtiden väldigt kraftigt. Någonting som kallas för hyperbolic discounting. En annan sån sak är att vi tenderar att inte tillskriva skuld till någon som gör en handling som vars konsekvenser är väldigt små och väldigt diffusa. Så när vi kör till jobbet med vår bil eller åker på semester så leder de här utsläppen till väldigt diffusa och små konsekvenser. Så vi liksom belastar inte någon moraliskt. Det är svårt att ta på allvar idén att vi gör någonting moraliskt fel. Och vi tycker också att det är märkligt då att vår regering ska fatta beslut eller införa lagar och regler som begränsar våra utsläpp. Trots det så vet vi att det är det som måste ske. Frågan är, kan det ske inom ramen för en västerländsk demokrati? Och om det inte kan ske inom ramen av en västerländsk demokrati, är demokrati någonting vi är beredda att ge upp för att kunna förhindra att det här som James Hansen pratar om? Det är ju också en väldigt svår etisk fråga, därför att vi tror ju att demokrati är dels ett bra styrelseskick, men dels också att det finns ett inneboende värde i att människor får vara med och bestämma hur deras politik ska se ut. Men om det står i motsättning till vad vi vet behöver göras. Så det är också en intressant etisk fråga som jag uppfattar har fallit bort ur debatten. På något sätt, många som är för liksom är klimatvänner eller ja, de är också väldigt starka demokrater. Så de tror ju, då blir det en slags kognitiv dissonans. De tror att alla egentligen vill bli vegetarianer, sluta köra bil och sluta åka till Thailand på semester. Men att det är de onda storföretagen och kapitalismen som har lurat dem att rösta för partier som inte vill förbjuda flygresor och bilar och så. Men det här verkar ju inte stämma. Alltså om man gör opinionsundersökningar så är inte folk beredda att ge upp att äta kött eller att köra bilar eller åka på semester. De är för att någon annan ger upp det här, men de är inte själva beredda att ge upp det. Så jag tror faktiskt att det finns en genuin konflikt här som kommer att bli viktig. Alltså den är ganska viktig redan idag, för alltså när det handlar om hela den här grejen, konsumenterna versus företagen, men i miljöfrågor, företagen idag är jävligt bra på miljögrejer. Mm. De gör mer än vad de behöver, för att de inser att om några år så kommer de ändå behöva göra det. Då är det lika bra att ge framkant redan nu. Stora problemet när det gäller miljöfrågor överhuvudtaget idag, det är konsumenterna. De är liksom med ganska hyfsad marginal, de stora bovarna idag. Mm. Ja, visst, vi har. Men samtidigt, jag menar, det har ju att göra just med vår mänskliga moralpsykologi. Att vi tänker att det är ingen idé att jag gör någonting. Jag kan ändå inte klandras för det här, för det spelar ingen större roll. Och så tänker man alltid att om jag gör någonting så kommer någon annan bara släppa ut mer. Vilket i viss mån stämmer, men det är liksom ändå. Ja, så länge det blir upp till individen att bestämma vad som ska göras, då kommer vi få de här problemen som har att göra med ganska många psykologi. Men jag tänkte väl kanske inte säga så mycket mer om miljöetik, utan lämna er med de här frågorna. Och det här är ju ett väldigt spännande som ni gärna får skriva om.